Vem kan segla förutan vind? Vem kan ro utan oro? Vem kan skiljas från vännen sig utan att fälla tårar? Jag har ingen mat, jag har inte det. Men jag, ni är publik, ska vi ta andra versen? Jag kan segla förutan vind. Jag kan ro utan oro. Men ej skiljas från vännen min utan att fälla tårar. Ja, tack för att ni lyssnade. Hoppas ni får en fin kväll. Hej då.